No, Sharby. Gumoron alihupa, ida, yung ska presentera om, yung heterion na din Garcia de Vera, o karimin sista BFU, o ida yung ska presentera om mina pedagogiska grundsin. Mina erfaren heter i årskurs 1 i Vinsta skolan Vällingby. Så med pedagogiska hans grundsyn, min syn på lärande utgår från att varje elev ska ges möjlighet att utvecklas utifrån sina egna förutsättningar. Och jag tror på en trygg och strukturerad lärmiljö där elever känner sig sedda, hörda, uppmuntrade att våga försöka. Jag vill använda tydliga mål, visuellt stöd och variera undervisningsmetoder för att nå alla elever. Både de som behöver extra stöd och de som behöver mer uppmaning. Min lärarroll, denna lärare strävar jag efter att vara tydlig, trygg och relationsskapande. Jag vill skapa ett klassrum där eleverna känner sig trygga och sedda, vilket enligt läroplan 2022 är en förutsättning för lärande Skolverket 2022. I min lektion, exempel på mina BFO, att i min lektion om att addera och subtrahera med hela 10-tal i årskurs 1, såg jag hur elevernas lärande stärktes när jag var tydlig i mina instruktioner och använda konkreta exempel. Under den här lektionen också visade jag uppgifter från matematikboken på tavlan och eleverna satt på sina platser och jag höll en gemensam genomgång med visuellt stöd. Jag använde timer också för att fånga deras intresse eller jag ställer några frågor. Att fånga deras uppmärksamhet också när vi gick vidare till nästa moment. För jag vill att jag ska bli en lärare som är konsekvent med struktur, samtidigt anpassningsbar efter elevernas behov. Och jag vill också jobba med formativ bedömning som jag gör direkt efter jag har under lektionen. Ställde jag frågor, öppna frågor och hur tänker de, vad tror de om den här då? Sådana saker. Viktiga värderingar i min lärarroll. Viktiga värderingar för mig är respekt, tydlighet, relationsskapande och likvärdighet och också ansvarstagande. Jag vill möta varje elev där den är att låta dem utvecklas på sin egen takt. Jag vill också bemöta elevernas professionellt med respekt, med deras olikheter och samarbeta med kollegor och vårdnadshavare för att främja elevens utveckling. Ett exempel på mina BFO var när jag bemötte en elev som hade svårt att koncentrera sig igenom. Så erbjuder jag den här eleven som arbetsintervaller och tydlig instruktur. Jag försöker bara med den här eleven så han känner sig trygg. Så det ser ut så här när jag har lagt några bilder när jag gör min presentation om hur vi jobbar i klassrummet. Och kolla, de försöker att bli delaktighet som den här på svenska lektion och matematiklektion. Så utveckling av min lärarroll under BFO-perioden. Under den här senaste 10 veckor har jag utvecklats inom ledarskap,
jag har blivit mer tydlig och konsekvent. Jag har utvecklat med ledarskap i början var jag osäker på hur jag skulle få med mig hela gruppen. Men under veckorna jag har blivit bättre på att använda min röst, kroppsspråk och struktur i undervisningen. Jag har också blivit bättre på att planera tydliga lektionsmål och att se till att eleverna vet vad som förväntas. Så det borde alltid instruktion som vad ska jag göra. Med planeringen, jag försöker anpassa undervisning efter elevgruppens nivå. Och jag har blivit också bättre att bli flexibilitet, snabbt kunna justera undervisningen efter behov. Så. Den här ser ut som jag sa att jag har planering eller hur ska se ut dagen. Och varje ämne vi brukar man göra genomgång att nu börjar vi med matematik, nu vi ska ha naturvetenskap eller sådana. Och varje morgon också som du ser där på bilder att vi lag instruktioner om vad ska de göra istället av vad ska vi göra idag eller sådana. De sitter på platsen och det så här, kan du bara läsa vad ska vi göra, god morgon och de sätter sig. Så min fortsätta utveckling som lärare, jag vill fortsätta utveckla med differentiering för att ännu bli mycket bättre möta elever med olika behov och nivåer. Dokumentation och bedömning, att bli mer systematisk dokumentera elevernas utveckling i relation med till kunskapskraven. Och för mina nästa steg är fortsätta observera erfarna lärare eller kollegor, be om konkret återkoppling också på mitt sätt och leda undervisning. Också fördjupa användningen av digitala verktyg i undervisningen och utvärdera och förbättra mitt arbetssätt med stödinsatser och anpassningar som jag tror är jätteviktigt också. Men vi ska, om du säger det, jag ska fortsätta jobba med den. Min fortsatta utveckling som lärare, så det är så samma. På min undervisning, det är viktigt för mig att det är jätteviktigt för mig att undervisningen i matematik eller svenska, att jag vill skapa en meningsfull och begrepplig undervisning och uppmuntra elevernas nyfikenhet. Jag försöker alltid variation i hur elever får visa vad de kan. Den kan bli muntlig, skriftlig eller praktisk. I lektionen, exempel från min BFO var i lektionen om att addera och subtrahera med hela 10-tal. Använde jag konkret material, 10 stavar och gemensamma övningar. Det gav mig eleverna en konkret bild av hur tal fungerar också. Så jag laddar också på bilder. Så jag vill utforma undervisning för alla elever. Här jag vill erbjuda tillgänglig undervisning som anpassas utifrån elevernas behov. Den här är enligt läroplan 2022 och principerna för en skola för alla. Så här vill jag anpassa för alla elever, för de elever som har för de elever som behov av stöd, jag använder... Förlåt, nu har det gått 9 minuter. Jag vill bara Okej, ja. Vi startar. Jag använder de tydliga instruktioner, bildstöd och ibland arbetsblad med färre tal. För eleverna som behov mer utmaning lägger jag in öppna uppgifter som kräver resonemang. Till exempel, vilka olika sätt kan du ta dig till summan 60? Eller vilken siffror ska vi addera om vi har 40?
Jag vill att alla elever ska känna att undervisningen är begriplig men också stimulerande. Så nu, tack för att ni lyssnade.